visste om dem at det var et topplag. Og det er jo et lag som skal kjempe oppe i toppen av Allsvenskan. Så fansen er bra så lenge vi er oppe her. Så jeg gleder meg. Välkommen till Elfsborg, Stian Gregersen. Precis inkommen till Borås och i Elfsborg så är vi på Borås Arena. Jag har precis träffat Jimmy också. Ditt första intryck? Nej, första intryck är bra. Kört genom centrum i stad, ser ut som en fin by och stadion, arenan är fin, så ser fram till det. Varför just Elfsborg? Nej, jag visste om dem att det var ett topplag. Og det er jo et lag som skal kjempe opp i toppen av Allsvenskan. Så fansen er bra så lenge vi er oppe her. Så jeg gleder meg. Hva ser du for utmaninger for deg og for laget innenfor 2019? Nei, det er jo selvfølgelig å bli bedre enn i fjor og kjempe opp i topp 5. Og for det der Elfsborg hører hjemme. Om vi pratar om allsvenskan, du kommer ju precis från norska högsta divisionen Elitserien i Molde. Hur känns det att spela i allsvenskan idag? Nej, det blir något nytt, ett nytt äventyr och jag ser fram till det. Nej, jag är en duellspelare med fart och lika att spela banan på bakom. Och det snackade lite med Jimmy i stad och det är sån typ av fotboll han har önskat spela oss, så det passar mig bra. Paweł Sobiecki känner du sedan tidigare i Molde. Hur viktigt är det att ha honom i laget? Nej, det är en liten fördel att veta att du känner en här från förr av. Och det blir enklare att komma in i gruppen och jag glömmer att du möter de andra nu. Så det här blir bra. Välkommen till IF Elfsborg, Stian Gregersen. Mm.